Hallå, tjena. Arvid här ifrån Autolud. Nu ska jag sälja min fina bil. Tyvärr. Nej, men jag har kommit till en punkt där det är dags för en ny ägare att ta över rodret och njuta av denna fantastiska bil. För den som undrar vad det är så är det en BMW M235 F22 för er som är lite BMW-nördar. Riktigt rolig och dessutom faktiskt komfortabel bil som går att leva med. Vill man ha lite roligt och ändå kunna leva med det på heltid så kan jag varmt rekommendera att införskaffa en sån här. Men inför en försäljning så vill man ju att bilen ska vara i så fint skick som möjligt och såklart att man vill få så mycket betalt som möjligt. Så därför tänkte vi i den här videon gå igenom lite vad som kan göras för att bilen ska få se så fin ut som möjligt och för att du ska få så mycket betalt som möjligt. Såklart ska man ju liksom tvätta och så som vi har gjort här. Alla de stegen hittar ni på vår YouTube eller i vår sajt. Men vi tänkte gå igenom lite små grejer och lite små tips sådär för att få så mycket som möjligt för den. Den här videon kräver riktas till dig som har en leasingbil kanske där du ska lämna tillbaka den i bra skick. Vi kommer nog inte hinna beröra allting, men lite små tips som jag brukar använda för inför en försäljning av en bil. Första detaljen som jag brukar tänka på är att fixa till lite i motorrummet. Den här bilen har ju ägts av en anställd på Autolud som ni säkert förstår, så att den är ju väldigt välvårdad. Men det blir alltid lite småtjafs längs vägen som behöver tas om hand. Här är det hyfsat rent, men det är lite damm och skräp och så. Förmodligen så kommer nästa ägare att vilja titta under huven och då ska det såklart vara inbjudande. Många tänker kanske att en sån här yta är lite överkurs liksom inför en försäljning. Du vill säkert bara bli av med din bil. Men är en sån här ställe rent så kommer liksom att fokuset för den som tittar på din bil att hamna där. Och då tänker man så här, shit vad fint skick den här bilen är. Vilket så såklart påverkar priset. Då kanske du kan komma undan en liten sleten bromsskiva eller vad det nu kan vara. I och med att det inte är så skitigt här så tänkte jag bara köra med lite APC. Jag kör med Guillons APC som inte är liksom en traditionell liksom interiörrengöring utan en lite kralligare allmän allrengöring som APC står för. Så vi duschar ut lite, låter det verka och sköljer av sen. Hade det här varit en jättesmutsig huvud och inte varit så välvårdad, då är det klart att du kanske måste gå på med en kalla fettning för en oljestänk och en stark alkalisk för liksom det här. Riktigt leriga, smutsiga smutsen. Det är klart den är smutsig. Nej, skämt åsido. Man får ju såklart avgöra hur smutsigt det är och använda rätt medel för ändamålet. Här vill vi mest få bort lite damm så då tycker jag att det här funkar kanonbra. Så där då har den här APC-en legat och verkat ett tag. Man kan såklart tänka på när det är i motorrum att vara lite försiktig. Jag kör till exempel med vattenslang och inte med högtryck. Man kan täcka över känsliga delar med plast och inte spola rakt ner på komponenter utan liksom försök spola lite försiktigt och lite raskt liksom. Men det är ingen fara, man kan tvätta motorn utan problem. Liksom. Men ha lite is i magen och använd sunt förnuft. Har man som jag en bil som man tar hand om och som är välvårdad så finns det faktiskt utrymme som man lätt glömmer bort. Typ här runt bakluckan ser det faktiskt för täsket ut. Och trots att jag påstår att jag är noga med min bil så här har jag inte gjort rent på ett tag. Så att vi passar på att göra rent och jag tar bara lite APC och någon trasa och torkar bort det. En sån här grej är ju sånt som gör väldigt stor skillnad liksom vid första intrycket. Tänk när man ska öppna bakluckan och kolla på dina sommar- eller vinterhjul. Eller vad man öppnar bakluckan så vill man att det kan se schysst ut. En annan grej man kan göra för att lyfta första intrycket är att lägga på ett vax. Just den här bilen har ett lackskydd på sig. Men fördelen med att lägga på ett vax är att du liksom kan täppa igen lite små repor och fylla upp lite. I alla fall initialt liksom innan första tvättarna. Så att för att det ska se så schysst och liksom blankt ut som möjligt så lägg gärna på ett vax. I det här fallet så kör jag med Guillons vax just för att det faktiskt går att lägga på en lackbehandling som man inte brukar kunna göra med vax. Så det är perfekt för just den här bilen. Guillons vax är också en sån produkt som är väldigt lätt applicerad och det är liksom, det är inte så pjåkigt. Det är bara stryka ut det lite sådär som med vaxer. Låt det sitta på. Helst en halvtimme tror jag är riktlinjerna, men det är inte så pjåkigt. Dra ut det där och sen torka av och sen är vi klara. Det här kan tyckas lite fånigt och lite tråkigt kanske att lägga på en bil som du inte kommer att ha själv eller inte kommer att se mer. Men just det att det här fyller igen lite repor och liksom lyfter glansen en nivå till. Det gör att bilen ser schysstare ut. Så att jag rekommenderar verkligen att lägga lite extra tid på det. Och just att applicera ett vax tänker många är väldigt svårt och komplicerat, men det är liksom inte det. Framförallt sådana här moderna bra vaxer är ju jättelätta. Liksom. Det här är klart en panel. Jag har inte svårare än så. Och så kanske till det viktigaste tipset av allt. Underhåll din bil. Vårda din bil. Ta hand om din bil under ägon så kommer det inte vara så mycket att göra. Precis som i mitt fall så är bilen är fin, motorrummet är välskött, interiören är fin, lacken är fin. Just för att jag har tagit hand om den löpande. Så underhållstvätta. Gör någon grundlig tvätt här och var ibland. Men framförallt underhållstvätta så mycket det bara går.
För att ha den i så fint skick som möjligt. Känner du att det är för sent med den bilen du har och ska sälja, så går det ju alldeles utmärkt att göra det med nästa. Men ta hand om din bil och lägg gärna på något skydd just för att bevara lacken i så fint skick som möjligt. Så där, nästa tips eller nästa grej som jag tänkte ta upp är ju såklart en naturlig grej att ta ut sina personliga prylar. Jag har till exempel en P-skiva här som jag har. Gå igenom handskfacket, kolla igenom vilka papper du kanske vill spara. Man har någon solbriller har vi där. Någon laddkabel, lite sånt som man vill behålla. Så gå igenom allting extra noga. Man samlar ett snabbt på sig grejer som man lägger ner i olika fack och lådor och mugghåll och allt vad det är. Så att gå igenom allting en gång och kolla så att du inte glömmer några prylar som är din egna. Vägatlas. Det har jag fått av pappa. Det är alltid bra att ha i bilen. När pappa skickade sin son till Tyskland, då skulle sonen ha med sig ett vägatlas. Det är viktigt. Så där det var allting upplockat och då kör vi en liten dammsugning. Jag vet inte hur mycket jag behöver förklara kring dammsugning, det har nog de flesta koll på. Men var lite extra noggrann, som jag var inne på innan, så den här bilen är väldigt välvårdad och väldigt ren. Men så här, passa på att bränna av mattorna lite snabbt liksom, så att det ser sig schysst ut. Varför inte passa på att göra ett litet snyggt mönster i mattorna? Kan kanske tycka att det var lite nördigt överkurs, men det kanske gör att det ser lite ballare och lite coolare ut och ger ett schyssta intryck. Ren och torr matta. En borste ser till så att alla fibrer åt rätt håll, eller åt samma håll. Och sen är det egentligen bara dra utifrån det mönstret du själv kanske föredrar. Tips för att få till det är ju fukta ner mattan lite grann. Såklart ska den vara ren och fibrerna vara åt samma håll. Men fukta ner lite lätt med någon vatten eller interiörspray eller något. Och sen bara dra med borste utifrån önskat mönster. Vill man så kan man göra det, vill man inte så behöver man inte göra det. Men jag tycker det såg lite ballt ut. Så där är dags för lite rengöring och avtorkning. Hur noga man ska göra rent interiören avgör man såklart själv. Och hur smutsigt det är liksom. Den här bilen är som sagt ganska fin så att jag kommer köra lite snabb avtorkning med lite interiörrengöring. Jag personligen föredrar en interiörrengöring som är lite mer neutral och inte stinker för mycket sött. För mig är det att det blir lite överdrivet liksom. Så jag vill ha något som är lite fräscht. Jag väljer interior detailer just för att den också tar bort lite unken doft och lite bakterier och sånt eftersom att den är alkoholbaserad. Spraya lite i trasan och så är det bara liksom torka av panelerna noga och bra. Här kan man ju såklart gå på med pensel och borste och så om man skulle vilja det. Men det här är inte så smutsigt så att jag vill mest ha en liten schysst avtorkning. Typ ett sånt här utrymme är det ganska nice att lägga till en pensel. Dörrsidan där körde jag med lite avtorkning bara och det rekommenderar att göra med liksom minst hela interiören. Men efter behov så kör jag gärna med en pensel liksom för att verkligen komma åt och jobba bort smutsen ordentligt. Som jag varit inne på så lägg fokus på detaljerna. En sak som jag brukar notera i egentligen alla bilar någon som man kollar eller vilken bilhandlare man än går till så ratten är alldeles för flötig och äcklig. Det är den delen av bilen du rör absolut mest och den som blir mest ohygienisk också för att du berör den hela tiden. En sån grej som jag verkligen uppskattar är en ren ratt och därför tänkte jag att den här ska få sticka ut. Nu är den här ganska schysst skick men jag tänker att vi ändå gör rent den och dessutom så blir det lite bakteriedödande med den här interiörrengöringen. Här är ett perfekt läge att köra med en pensel. Typ utrymmen som pedaler och sånt där som kanske verkar lite överkurs. Men det är en sån detalj som man kommer lägga märke till att den här bilen är väldigt fin. Så att, kör gärna med lite interiörrengöring och så även där helt enkelt. En annan grej man kan välja att göra är ju att lägga lite fokus på att typ polera bort små repor och sånt. Tittar man på den här pianolackade grejen så blir det väldigt mycket repor. Bara att man liksom gör rent de här väldigt känsliga med materialen. Och det går faktiskt att fixa till. Antingen om man har en sån här lite mindre polermaskin eller varför inte bara en mikrofiberpad och lite polermedel. Liksom. En annan detalj som jag uppskattar väldigt mycket är att göra rent sätena. Väldigt ofta ser man ju att bilhandlare slarvar lite med just sätesrengöringen. Det kan tyckas konstigt, men de gör faktiskt det. Nu har jag lädersäten här så att jag plockar fram ett läderkit för att göra ordning dem lite granna. Det är också lite så en hygienfaktor att du liksom vill lämna det fräscht efter dig och lite schysst inför nästa ägare. Det sliter ju rätt mycket där man liksom sitter och det är där som är närmast kroppen. Så vi kör lite läderrengöring.
Läder är ju ett naturmaterial så att man ska såklart vara lite försiktig, inte använda för grova borstar. Med det här kittet från Grion så följer det med en läderborste och en bra läderrengöring som är avsett för ändamålet så att man inte riskerar att skada någonting. Det är egentligen bara att applicera ut, det här kommer som ett litet skum som ni vet att vi gillar på Outerdude. Och sen så jobbar vi liksom in medlet och då jobbar vi med cirkulära rörelser för att luckra upp smutsen och vi inte får hårt tryck utan vi låter medlet arbeta, fördelar ut och liksom löser upp smutsen. Det här är ju en sån grej som jag verkligen uppskattar. Om jag hade köpt en bil och sätet hade varit rengjort och ratten hade varit rengjord, då hade jag varit väldigt imponerad och förstått att bilen var välvårdad. Liksom. När jag köpte den här så, ja, ni vill nog inte ens veta hur sätena såg ut när jag tog över helt enkelt. Men vi tar trasan och så torkar vi av medlet och försöker liksom lyfta med oss smutsen. Och jag brukar tänka att när man använder läder eller rengör läder så ska man liksom försöka dra loss smutsen ordentligt så att du lyfter upp den från sätet upp i duken. Som avslut så kan man ju också se över doften i sin bil. Har man en bil som kanske luktar lite unket eller man har haft någon rökare eller hund eller så, så rekommenderar jag verkligen att köra en sån här liksom odör eliminator. Det här är en sån här engångsfix liksom, som faktiskt funkar väldigt, väldigt bra. Den här bilen luktar inte så sunkigt så att jag nöjer mig med att slänga lite en ny doftare faktiskt. Sådär. Nu återstår egentligen bara att lägga ut bilden på annons. Ett övrigt litet tips som jag kan ge är att passa på att lägga lite energi på att ta lite schyssta bilder. Ta bilder med liksom bra belysning. Vi har tvätthallen här där det är med bra liksom hexagonbelysning i taket. För det är också en sån grej som liksom man reagerar på. Det ska inte vara suddigt utan man ska få med alla detaljer. Tänk på att fota den eventuella utrustningen du har så att det syns. Jag ska slänga dit en liten ny P-skiva eftersom att jag slet ner min elektroniska. Och sen passar jag också på att skicka med en gåva till nästkommande ägare. Slänger vi in i handskvacket där så att de kan putsa sina rutor. Dela jättegärna med er av era tips på hur man kan öka värde på bilen eller tips inför en försäljning. Lägg då gärna en kommentar. Tyckte ni klippet var roligt så tryck gärna på like och glöm inte att prenumerera för att inte missa några nya videos. Lycka till med försäljningen. Ha det bra!